Jag ska beräkna uttryckets värde om a är minus 1 och b är 3. Så jag ersätter a med minus 1 och b med 3 så då får jag 4 multiplicerat med minus 1 multiplicerat med 3 subtraherat med 2 multiplicerat med a som är minus 1 och talet minus 1 ska jag ta i kvadrat. Då har jag här 4 gånger minus 1, det blir minus 4. Minus 4 gånger 3, det är minus 12. Sen är det minus 2 multiplicerat med minus 1 i kvadrat, det är 1. Så här har jag då minus 12, minus 2, lika med minus 14.